Hej allihopa och hjärtligt välkomna till en alldeles ny video. Idag ska vi prata om Kim Ji-young född 1982. En roman av den sydkoreanska författaren Cho Nam-du. Det är hennes debutroman och den gavs ut 2016. Den svenska översättningen gjord av Josefin Edlason har kommit ut först nu, nästan ett decennium senare. Boken följer Kim Ji-youngs liv från födseln fram till 2016 då hon är 33 och har blivit hemmafru. Historien börjar år 2015 när hon plötsligt börjar bete sig på ett märkligt sätt. Då och då, utan någon tydlig anledning, låtsas hon vara andra kvinnor hon träffat i sitt liv, vare sig det är hennes mamma eller en gammal vän. Det handlar inte bara om att hon låtsas vara någon annan, utan att hon faktiskt antar deras identitet och dissocierar från allt annat. Hon blir den personen och stänger av sin egen identitet. Efteråt återgår hon till sin vanliga jag och verkar inte minnas någonting, vilket oroar både hennes make och resten av familjen. Därifrån går berättelsen tillbaka till Kim Ji-youngs födelse och följer hennes liv hela vägen fram till nutiden. Boken är i själva verket inspirerad av författarens egna erfarenheter. Hon hade arbetat som manusförfattare i 10 år men sa upp sig för att ta hand om sitt barn och blev hemmafru. När hon senare försökte återvända till arbetslivet hade hon svårt för att hitta ett jobb. Kim Ji-young född 1982 skildrar livet för kvinnor i Sydkorea och de utmaningar, fördömar och orättvisor de utsätts bara för att de är kvinnor. I själva verket är Kim Ji-young tänkt att symbolisera livet för den genomsnittliga sydkoreanska kvinnan. Hennes erfarenheter och kamp skulle kunna spegla vilken kvinnas liv som helst. Och jag vågar också påstå att det definitivt inte bara gäller koreanska kvinnor. Även om jämställdheten mellan kvinnor och män är ganska låg i Sydkorea kan många av situationerna i boken också gälla kvinnor i exempelvis Sverige eller Spanien. Inte för att jag inte var medveten om att Sydkorea är ganska sexistiskt, men det är sant att den koreanska kulturella vågen som blivit jättestor över hela världen ofta förhånar verkligheten och framställer den i ett mer positivt ljus. I boken finns många exempel på hur kvinnohat och ojämlikhet påverkar koreanska kvinnor på olika områden och under olika faser av deras liv. Från och med födseln betraktas kvinnor som mindre värda än män. När Kim Ji-young föds blir hennes familj djupt besviken eftersom de hade hoppats på en son, inte en dotter. Under hela sin barndom står Kim Ji-young och hennes stora syster alltid i skuggan, medan lillebrodern får all uppmärksamhet och särskild behandling. De tvingas klara sig själva och sköta både skolarbete och hushållssysslor, medan lillebrodern inte behöver göra någonting alls. Både i skolan, på gymnasiet och senare på universitetet blir de nedvärderade på olika sätt. I skolan får flickorna alltid äta lunch efter pojkarna eftersom killarnas namn alltid står först på listan. Om någon trakasserar dem, drar sexuella skämt eller följer dem hem på natten blir det alltid deras fel. För att de skickat fel signaler, pratat för mycket, inte handlat som förväntat eller för att deras kläder var inbjudande. Det är samma gamla trötta ursäkter som lägger all skuld på kvinnor och låter män gå fria och se allting genom fingrarna. Vi ser ju hur kvinnorna i Ji-youngs familj tvingas göra uppoffringar hela livet. Hur de alltid måste kämpa och arbeta hårdare än män och hur de sällan blir valda till ledande positioner eller som ordförande. Det som förvånade mig mest var att läsa om hur många kvinnor i Sydkorea tvingas ta ett studieuppehåll eller börja arbeta tidigt och ge upp sina egna karriärer för att kunna bidra ekonomiskt och finansiera familjens sons utbildning. En annan sak som verkligen chockade mig var att många kvinnor inte tar mammaledighet eller ledigt under graviditeten utan istället säger upp sig eller jobbar häcken av sig för att försöka hinna med allt. Att gravida kvinnor eller kvinnor med små barn ses som besvärliga är kanske ingen överraskning.
Men att de tvingas lämna sina jobb på grund av sociala förväntningar, bristande samhällsstöd och en företagskultur utan förståelse är helt sjukt. I slutet drivs Ji-young till ett psykotiskt sammanbrott av kvinnohat och de höga krav som ställs på moderskapet i koreansk kultur. Det jag gillade mest med romanen är hur noggrant författaren undersökt ämnet. Hela boken är därför fullnoterad och ger detaljerad information om hur situationen såg ut under den tid berättelsen utspelar sig. Jag hade inga höga förväntningar innan jag började läsa, men nu när jag har läst klart kan jag säga att boken överträffade dem. Om ni inte har läst den än rekommenderar jag verkligen att ni ger den en chans. Och om ni läst någon annan bok av författaren så får ni gärna skriva en kommentar här nedan och berätta vad ni tycker. Det var alltså allt för idag. Jag hoppas att ni gillade videon och vi ses snart igen.